Men det är ju en till som ska kliva in och ut ur husvagnen. Och det är förbundskaptenen för det svenska herrlandslaget i fotboll, Janne Andersson. Okej. Okay. Hur lång tid tror du har gått nu till exempel? Det har gått en minut. Ja. Det är ingen idé att räkna, tror jag. Det är mer av en känsla kanske? Ja, det är nog, jag tror det är mer en känsla. 6 minuter är ju både långt och kort. Ja, är det övertid 6 minuter när man leder en fotbollsmatch, ja, då är det oerhört långt. Då är det lång tid, ja. Ja. Ligger man under så är det oerhört kort tid. Nu har jag... slarvat bort lite. Nej, jag är med. En god känsla. Ja, ja, en god känsla än så länge. Ja. Strax ska jag gå. Strax, inte riktigt än. Strax. Nej, okej. Okay, ja. Nej, det är för tidigt än. Oh, lite tidigt är det. Lite tidigt var det. Jag har ju inte räknat, så det är ju ren känsla. Ja. Ah, jag skiter. Oj, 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 oj. Så nu är du där inne då, Janne? Ja. Inget djur? Nej, jag tror jag koncentrerar mig på räkningar. Okej. Jag tror inte jag vinner den i alla fall. Jag är inte bra på djur. Jag kan göra några djur som du kan gissa på. Ja, ja, jag är inte så jätteintresserad. Men jag kan inte stoppa. Måste vara en katt. En duva var det. Åh, fan. Ett trick hade ju varit att spela upp exakt den konversationen som vi hade innan. Om du vill få att det ska bli lika. Ja. Håll i det här nu. Du ska inte låta det påverkas av yttre faktorer. Nej. De på läktarna. Nu spelar vi vår match, Janne. Men nu är vi ju faktiskt framme vid att nu börjar vi närma oss 12 minuter. Jag tror jag sätter det här. Vi kör den. Jag har kunnat att jag åker inte längre. Ja, bra jobbat. Jag fick gå benen på. Jädrar i min låda, Janne. Du är ta mig fanken, fröken ur själv. Alltså. Visste du om att du var så här bra på att estimera tid? Nej, det visste jag faktiskt inte. Men det är ju mycket mätbart i livet runt omkring. Jag gillar att mäta grejer. Så att det är möjligt att det är därför. Men... Ja, det var väldigt snyggt spelet där. Vill du dela ut poängen, David? Ja, det blir ju då 1 poäng till Henrik. 2 till Linnea, 3 till Marco, 4 till Nicky. Och Janne hade då alltså en sammanlagd diff på endast 10 sekunder. Wow. Det är de tveklöst. 5 poäng!